Välkommen till Kristine kyrka i Alingsås, där vi ska bjuda på en adventskonsert. Veni, veni, Emanuel. Det blir en vandring genom adventssöndagarna med musik av Johann Sebastian Bach, Egil Hovland och Marcel Dupré. Och det är Lars Storm som spelar orgel. Så får vi lyssna till adventssöndagarnas texter. Och då är det biskop emeritus Per Eckerdal som läser och jag som heter Monica Eckerdal. Varmt välkommen till den här konserten. Vi tänder det första adventsljuset. Första söndagen i advent med temat ett nådens år. Läsning ur profeten Sakaria, det 9:e kapitlet. Ropa ut din glädje, dotter Sion. Jubla, dotter Jerusalem. Se, din konung kommer till dig. Rättfärdig är han, seger är honom given. I ringhet kommer han, ridande på en åsna, på en ung åsnehingst.
Jag ska förinta alla stridsvagnar i Efraim, alla hästar i Jerusalem. Krigets vapen ska förintas. Han ska förkunna fred för folken, och hans välde ska nå från hav till hav, från floden till världens ände. Läsning från Matteus evangeliets 21 kapitel. När Jesus och hans lärjungar närmade sig Jerusalem och kom till Betfage vid Olivberget skickade Jesus iväg två lärjungar och sa till dem: gå bort till byn där framme så hittar ni genast ett åsnesto som står bundet med ett föl bredvid sig. Ta dem och led hit dem. Om någon säger något ska ni svara: Herren behöver dem, men han ska strax skicka tillbaka dem. Detta hände för att det som sagts genom profeten skulle uppfyllas. Säg till dotter Sion: se, din konung kommer till dig, ödmjuk och ridande på en åsna och på ett föl, ett lastdjurs föl. Lärjungarna gick bort och gjorde så som Jesus hade sagt åt dem. De hämtade åsnan och fölet och la sina mantlar på dem, och han satt upp. Många i folkmassan bredde ut sina mantlar på vägen. Andra skar kvistar från träden och strödde dem på vägen. Och folket, både de som gick före och de som följde efter, ropade: Hosianna, Davids son, välsignad är han som kommer i Herrens namn. Hosianna i höjden. Thank you.
Andra söndagen i advent med temat Guds rike är nära. Läsning ur profeten Mika, det fjärde kapitlet. Den dag ska komma då berget med Herrens tempel står där orubbligt fast, som det högsta av bergen överst bland höjderna. Folken ska strömma dit, folkslag i mängd ska komma och de ska säga: låt oss gå upp till Herrens berg, till Jakobs Guds tempel. Han ska lära oss sina vägar, hans stigar vill vi följa. Ty från Sion ska lag förkunnas, från Jerusalem Herrens ord. Han ska döma mellan alla folk, skipa rätt bland mäktiga folkslag i fjärran. De ska smida om sina svärd till plogbillar och sina spjut till vingårdsknivar. Folken ska inte lyfta svärd mot varandra och aldrig mer övas för krig. Var och en ska sitta under sin vinstock och sitt fikonträd, och ingen ska hota honom. Herren Sebaot har talat. Thank you.
Läsning från Lukas evangeliets 21 kapitel. Jesus sa till sina lärjungar: tecken ska visa sig i solen och månen och stjärnorna. Och på jorden ska hedningarna gripas av ångest och rådlöshet vid havets och vågornas dån. Människor ska förgås av skräck i väntan på vad som ska komma över världen. Ty himlens makter ska skakas. Då ska man få se människosonen komma på ett moln med makt och stor härlighet. När allt detta börjar, så räta på er och lyft era huvuden, ty er befrielse närmar sig. Han gav dem en liknelse. Se på fikonträdet och alla andra träd. När de börjar knoppas, då förstår ni av er själva att nu är sommaren nära. På samma sätt vet ni, när ni ser detta hända, att Guds rike är nära. Sannoliken, detta släkte ska inte förgå förrän allt detta händer. Himmel och jord ska förgå, men mina ord ska aldrig förgå. Var på er vakt så att inte era sinnen fördunklas av omåttlighet och dryckenskap och livets bekymmer. Annars överraskas ni av den dagen som av en snara, för den ska komma över alla som bor på jorden. Håll er vakna hela tiden och be att ni får kraft att undfly det som väntar och kan stå upprätta inför människosonen. Tredje söndagen i advent med temat Bana väg för Herren.
Läsning ur profeten Jesaja, det 29:e kapitlet. Snart, om en liten tid, ska Libanon bli till en trädgård och trädgårdar räknas som skog. Den dagen ska de döva höra när man läser ur bokrullen och de blindas ögon ska se, fria från dunkel och mörker. De förtryckta ska ständigt glädjas över Herren. De fattiga jubla över Israels helige. Ty då är det slut med tyrannerna. Borta är de hänsynslösa. Utplånade alla som hade ont i sinnet, de som anklagade oskyldiga inför domstolen, snärjde de som förde rättvisans talan och med lögner fällde den som var utan skuld. Läsning från Matteus evangeliets 11:e kapitel. Johannes fick i sitt fängelse höra om Kristi gärningar och han skickade några av sina lärjungar för att fråga honom: är du den som ska komma eller ska vi vänta på någon annan? Jesus svarade dem: gå och berätta för Johannes vad ni hör och ser. Att blinda ser och lama går. Spetälska blir rena och döva hör. Döda står upp och fattiga får ett glädjebud. Salig är den som inte kommer på fall för min skull. När de hade gått så började Jesus tala till folket om Johannes. Vad gick ni ut i öknen för att se? Ett strå som vajar för vinden? Nej.
Vad gick ni då ut för att se? En man i fina kläder. Men de som bär fina kläder finns i kungapalatsen. Vad gick ni då ut för att se? En profet. Ja, och jag säger er, en som är mer än en profet. Det är om honom som det står skrivet. Se, jag sänder min budbärare före dig och han ska bereda vägen för dig. Sannerligen, ingen av kvinna född har trätt fram som är större än Johannes döparen. Men den minste i himmelriket är större än han. Fjärde söndagen i advent med temat Herrens moder. Läsning ur profeten Jesaja, det 40:e kapitlet. Gå upp på ett högt berg med ditt glädjebud, Sion. Ropa ut ditt glädjebud med hög röst, Jerusalem. Ropa, var inte rädd. Säg till Judas städer, er Gud kommer.
Herren Gud kommer i all sin styrka. Han härskar med mäktig arm. Sin segerlön har han med sig. Det han vunnit går framför honom. Som en herde vallar han sin jord. Han tar upp lammen i sin famn och bär dem i sina armar. Han driver tackorna varligt. Läsning från Lukas evangeliets första kapitel. Maria sa: Min själ prisar Herrens storhet. Min ande jublar över Gud, min frälsare. Han har vänt sin blick till sin ringa tjänarinna. Från denna stund ska alla släkten prisa mig salig. Stora ting låter den mäktige ske med mig. Hans namn är heligt. Och hans förbarmande med dem som fruktar honom varar från släkte till släkte. Han gör mäktiga verk med sin arm. Han skingrar dem som har övermodiga planer. Han störtar härskare från deras troner. Och han upphöjer de ringa. Hungriga mättar han med sina gåvor. Och rika skickar han tomhänta bort. Han tar sig an sin tjänare Israel och håller sitt löfte till våra fäder att förbarma sig över Abraham och hans barn till evig tid.
Låt oss be. Gud, vi behöver inte vänta. Du är redan här. Gång på gång anar vi din närvaro. I brödet som delas, i vänliga ögons värme, i ljus som lyser i mörkret. Vi ber om våra sinnens öppenhet så att vi förstår att tyda de tecken som ständigt finns omkring oss. Gud, vi vill leva uppmärksamt. Ingen av oss vet om det är lång tid kvar. Vem kan räkna sina egna dagar? Vem kan mäta ut tiden för din återkomst? Så vill vi vara beredda denna dag att ta emot ditt rike. Gud, att ta emot dig som Maria själv tog emot sitt barn. Du var Gud och frälsare. Amen. Ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Guds, Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen.